Men de här började, som jag sa, de byggde städer. De började lära sig skriva, läsa och skriva, plantera och bygga. Och de styrande myndigheterna från England, som hette Massachusetts General Court, gav indianerna 6000 tunnland för deras första stad. Och han började då söka Gud för ett område som Herren skulle visa honom, och det kom i form, svaret kom i form av en nyfrälst indian som kom till honom och sa att Gud har visat mig var vi ska ha staden. Och han ledde honom till platsen för den första byn, som kom att heta Natick. Och indianerna byggde staden, inklusive indiantält, förrådshus, möteshus, fort, gångbroar och så vidare. De hade en engelsk snickare till hjälp i 2 dagar, men annars byggde de allt själva. Och Elliot, han fick vara den som helt enkelt planerade också uppbyggnaden rent organisatoriskt i städerna. Och han utgick ifrån andra Moseboken 18. Där Mose, jag tror det var där Mose delade upp människorna i grupper på 10, 50 och 100. Och Elliot komponerade stadens formella lagar själv. Och indianerna var sen lydiga, och de bestraffade och tillrättavisade de som bröt lagarna, och så till att ingen heller drack starka drycker. Och Elliot åkte dit och predikade minst en gång varannan vecka. Och alla hade nu fått eget mark och eget hus i den här staden. Och den blev full, och därför fick man då bygga ytterligare 13 städer i Massachusetts, i Nipmuc County. Och han tillsatte också andra människor som hjälpte till att organisera arbetet i de bedjande byarna. Och han hade en bra man som hette Daniel Gookin, som hade varit med att planerat både kolonierna Virginia och Maryland. Och Elliot, han fortsatte inte bara predika, utan arbetade på många andra sätt för att hjälpa dessa indianer. Det var väldigt viktigt för utbildningen, tyckte han. Och han utbildade, eller skapade skolor för kristna indianer, utbildade lärare och pastorer för det egna indianska folket. Och det här man har skrivit redan på 1700-talet, har man skrivit historia om detta, och skriver då att bland indianerna finns det 24 predikanter. Och han publicerade också en skicklig ordbok och en grammatik för indianspråket, och han började översätta både en troslära och en katekes. Och så småningom så gjorde han ju sitt största verk, och det var att han, John Elliot, översatte hela Bibeln till Algonquin. Jag tror jag har en bild på den Bibeln också. Du får vara med där med lite bilder, Maria. Nej. Nej, det är det inte. Det måste vara nedanför där. Där har du John Elliots bibelöversättning till det indianspråket. Och det var ett lingvistiskt storverk, måste man nog säga. Där han, utan att har några ordböcker, några grammatiska lexikon, ingenting att följa, utan bara lära sig av indianen. Och indianska ordförrådet saknade ord som var tillräckligt abstrakta för att kunna förklara de andliga begreppen.
Så Eliop fick kämpa för att hitta ord som motsvarade det som står i King James. Så det var svårt många gånger. Han behövde ett ord för galler. Och han kunde inte hitta det. Men så hittade han någonting som indianerna hade byggt för att fånga fisk. Det var en bur av kvistar och bark som användes. Och då tillämpade han det till exempel i domarboken 5:28. Där det står att hon tittade ut genom gallret. Men det står att Siseras mor såg ut genom ett fönster och grät genom i det ordet som var då för bur. Elpotten hette det på indianspråket. Men efter han hade kämpat i 8 år med den här bibelöversättningen så fick han den klar. Så 1663 trycktes den i Amerika. Och en expert på nordamerikanska indianska dialekter, Mr. Trumbull, han säger att sammantaget denna Eliots version var troligen lika bra som alla första versioner som har gjorts från hans tid till vår. Och ett tidigare oskrivet så kallat barbariskt språk. Så den Eliot, han var fantastisk. Och han fortsatte med att översätta många andagsböcker och predikningar till indianerna. Men det som hände var ju att det byggdes upp en krutdurk av spänningar där på östkusten mellan de andra indianstammarna och de engelska soldaterna. Så det bara väntade på att explodera. Och liksom anledningen till konflikterna eller bråket, det var att en utav de kristna indianerna hade upptäckt att han ville varna indianerna för att engelsmännen skulle nu komma och sätta igång ett krig mot dem. Och men det slutar ju med att hur som helst så slutade med att den här indianen Sassamon, han blev mördad. Och detta använde engelsmännen som en ursäkt för att attackera de olika städerna. Nu var det flera hundra av de kristna indianerna som gick med i den engelska armén. Och de i sin tur lärde hur man ska slåss mot indianer. Och nu så blev det ju väldigt oroligt i området. De fick flytta alla indianer från de bedjande byarna ut till hamnen utanför Boston. Där dock många indianer dog av sitt utsatta läge och brist på mat. Och 1677 så var det bara 162 kristna indianer kvar. Och de bosatte sig i de enda 4 kristna byarna som fanns kvar. Och detta krig hade gjort att engelsmännen nu hatade alla indianer oavsett om de var kristna eller inte. Och John Eliot, han var nu 72 år och han blev också illa sedd av engelsmännen. Men Eliot fortsatte långt in på sin ålderdom och försöka resa till indianbyarna och predika resten av sitt liv. Men han dog år 1690 och efter att han hade dött och efter den sista indianpredikanten dog Daniel Tokuwampait. Han dog 1716. Så gick hela indianförsamlingarna liksom bara försvann ut. Arbetet bara blev förstört på grund av motstånd och krig. Och John Eliot, han blev ju ett föredöme för
egentligen modern mission och har gett inspiration till många efteråt. Och någon säger att de unga kyrkorna i Asien, Afrika, Stilla havet är i mycket verklig mening frukter av John Eliots sätt att arbeta med mission. Men också sättet som man fick ekonomin att gå runt genom att, och man har efter detta då följt precis hans sätt. Men han lämnar ju efter sig både Bibeln och han lämnar efter sig en grammatik på det där språket. Och det har sen studerats och använts vid bildandet när det gäller lingvistiska lagar för översätta skrifter överhuvudtaget. Så därför är John Eliot, han var verkligen en apostel för indianerna. Och han är ett föredöme för många kristna. Och med därmed så lämnar vi honom och vi tar paus där. Absolutely.